Det är ett derby, det är ett nordiskt derby. Och så är det bara, och för mig personligen då, som har en mamma som är finsk medborgare, en liksom, vad säger man, anor från Åland, så att jag vill såklart vinna den här matchen, men det vill jag av många olika faktorer. Finland är ett bra lag, de spelar EM precis som vi gjorde, så det kommer bli ett bra test. De har många bra spelare som spelar ute i Europa och framförallt många i Sverige. Ja, nu har det svenska landslaget anlänt hit till Tammerfors och Finland och gjorde idag sin sista träning inför VM-kvalmatchen här på Rattina stadion. Och för svensk del så är det ju den första matchen efter semifinalförlusten mot England i sommarens EM, och suget efter en seger, den är påtaglig hos spelarna. Ja, men vi är ju här med lite revanschlust från resultatet i EM och kunna starta om här på nytt och få ett bra resultat trots att matchen kanske rent ur tabellens perspektiv inte gäller någonting. Men viktigt för egen del att vi får komma på banan igen och får känna på vinnarkänslan igen. Och så här dagen innan match meddelar finska förbundet att över 6 000 biljetter har sålts till det här mötet mot världstrean Sverige. Ett rekord för det finska damlandslaget i kvalsammanhang. Jag älskar att höra om alla rekord som vår fotboll slår just nu. Det gör mig otroligt motiverad och inspirerad. Och också en bra situation för oss att få träna igen på att möta läktare som inte hejar på oss, för så kommer det vara säkert ligan i VM, och det är bra erfarenheter att få och spela inför mycket folk, för det är ju det vi vill göra, och vi hoppas ju på att fortsätta få göra det nu, så att det känns också bara som att det adderar liksom till motivationen.